årets pristagare till jämställdhetspriset 2020 går till Pajala Postkund. Första reaktionen nu när ni, när det stod klart att ni hade vunnit det här priset, vad var det? Ren lycka, glädje för allt arbete som ligger bakom. Kan ni berätta lite om just det arbetet? På liten ort måste vi ta vara på alla. Så att det vi började titta på var att det finns ju även tjejer. Och varför är de inte i ishallen? De var där och tittade men inte på isen. Så det är väl där det började någonstans. Hur har det förändrats sedan ni började med det här arbetet? Alltså, vi har ju ökat jättemycket med just antalet tjejer på isen. Och även jobbat med det runt omkring. Alltså styrelser, vi har på alla nivåer försökt att jobba in det här jämställdhetstänket lite mer. Och lyckas bra. Ja, det verkar så. Ja. Och vad betyder då utmärkelsen? Kan ni se längre än de här 100 000 kronorna också kanske? Jo, absolut, det är bara ett arbete som har börjat. Så vi ska fortsätta i samma riktning som vi har startat. Så att det här är ju långsiktigt. Och nu har det redan börjat trilla in en massa gratulationer, gissar jag. Det är många där hemma som är glada nu. Ja, det är jätteroligt. Vad ska ni göra? Hur ska ni fira? Vi får väl vänta till vi kommer hem och fira med dem där. För det är ju de som också har varit med och gjort jobbet. Så att... Ja, stort grattis igen. Tack.